Chubbs, who's here? Who's here? Someone's here! Someone's here! Teammate joined. Jävlar, Johan kommer för fan med i spelet. Åh, förresten, hallå gubbar. Hallå ni! Det är broken Snapple, eller broken banana här. Fairpool. Ja, oh, vi sitter och spelar lite om kvällsgrenen. Vi tänkte, vad vi har pratat om innan, vi tänkte prata lite om GTA 5. Mm-hmm. Vad fan, Johan gör det här också. Och precis innan så har vi läst lite om nyheter som kommit upp på Rockstar Games hemsida. Det är snart 10 dagar kvar. Snart 10 dagar. Nej, 11 var det. Ja, det är 11 idag, men det är snart 10. Imorgon är det 10 dagar kvar. Imorgon, tusen. Detta laddas väl upp imorgon. Så, ja, det är 10 dagar kvar. Och vi läser lite om... lite radiostationer och typ tv-serier som kommer vara där. Ja, en tv-serien. Det är typ Wannabe Power Rangers eller någonting. Ja, det är Wannabe Power Rangers, som ni fattar. Det är Kung Fu Rainbow Laser Force. Och som, nu ska jag citera här. Vad sa de? We'll protect your neighborhood from typ sex eller någonting. From sex. Så de slåss mot sexgalna människor. Kanske det kommer. Fan, så sänker jag Slå en gång i huvudet så dör de. Jag kan säga att Johan har blivit riktigt jävla grymt på detta. Ja, det är också bra. Det är också bra. Men du kan försöka försvara på det sådär. Jaja. Åh jävlar, det här kommer tjock. Jaja, vi pratade om... Kung Fu Rainbow Laser Force. Wanna be Power Rangers. Det man såg också, fick man se typ såhär. Höj micken lite grann. Fan, jag gör det om du, eller typ tar närmare munnen. Så här nära. Åh jävlar. Ja, just. Ja, men så. Ja, perfekt. Det vi såg också, eller jag såg, jag vet inte om Sebbe kollar. Men man fick se... Oh shit! Några reklamfilmer. Och det tyckte jag såg att det såg ut att som typ Cops. Och jag tyckte att han sa typ så här Cops eller Los Santos eller någonting. Ja. Så du kan du kolla när du själv åker fast i finkan. Seriöst. Nej, det är bara vad jag tror. Men det ser ju jävligt kul ut. Ja, skämtar du. Alltså de är så oseriösa men ändå seriösa med GTA liksom. Jo. Jag tyckte att GTA 4 ballade det så jävla kul. Jag vill bli Ikea och typ pissvasseröl och... Ja, pissvasser sa jag också. Det måste jag ha sett i videosarna. Fuck the world! Oh shit, han styr på. Ja, det var det om tv-serien som jag hade att säga. Mer har jag inte att säga. Oh fuck, jag kan inte göra någonting. Det är nere. Men det lockar inte de bakom hörnet och kukar väl. Nej men här är... Alltså de har lyckats med att få det. Få det liksom seriöst men fortfarande väldigt oseriöst på något sätt. Men ja, senare var det ju... sen efter det så läste vi lite om... Vad syftar du på nu? Ska jag försöka översätta det till svenska eller ska jag bara citera det rakt av? Ja, men citera det rakt av liksom. Ja, men detta var hiking och det är ju en av de nya aktiviteterna. Så man går runt i bergen typ? Om man står i en aktivitet. Eller så kan du bara gå ut i skogen och ha kul liksom. Men... du vet vad jag menar med att gå ut i skogen och ha kul.
Håll ett kul med en björn eller någonting. Typ får. Fresh blood. Jätter. Och det står så här. Varför blir du arg, Oliver? Jag blir lite arg. Jag bara säger käften, bara för att jag tycker det är kul att säga till er, säger käften. Till dig. Fan vad du är lökig! Ja, det är kul. Men, ja, jag citerar rakt av. Nej, just. Nu håller du käften, ni jävla idiot. Ja, men kör då! Kör då! Nu ska jag läsa, citat från, eller citera från hiking. Och det står så här. It is the sport preferred by lonely psychopaths. Trevor. Som ni förstår. Ja. And aspiring sexual offenders. Hiking has a lot of tougher. Spend days in the wood only speaking to random creatures. Go mad with your own thoughts. Repeating over and over inside your mind. Jag tänker lite faktiskt på det där som den horan från Far Cry 3 sa. Over and over kanske det var. Repeating också. Get mauled by wild animals. Och som jag vet så ska det vara... jag och så. Mountain lion. Pumor. Pumor. Och björnar som går vilda i skogen. Eller ja, pumorna går väl vilda i bergen och sånt. Så akta er i Mount Chilad eller fan det heter. Sit in the darkness wondering what lurks in the distance ready to kill you. Fantasize about a woman. Hiking is a health sport for all to enjoy. Så det är bara för mig att vänta på att Sebbe ska skaffa det till Xbox 360 så att vi kan... Har du 360? Nej. Jag är bara äcklig man. Jag har 360. Jag har haft det i flera år. Men varför har du inte sagt någonting? Vad fan har du för spel egentligen? Forza Horizon. Forza Horizon. Bara. Jag har lillebröder så jag har inte så jävla mycket spel kvar. Jag har... Halo eller någonting. Jag vill inte säga detta men... Säg inte det då. Gissa vilket spel jag har. Var? Kod. Kod. Oh. Nej, du är inte med i Broken Apple. Det finns på GF3 också. Du är inte med i Broken Apple längre. Ja, men det köpte jag typ när jag var 12 år. Så det är ju en... Nej, men BF3 har jag också. BF3 och Bad Company 2. Det har jag också. Men så, nu ska jag läsa lite om det som... och just det, när man gick in på security på Rockstars hemsida. Mm. Då kunde man se så här, och det stod ju security. Först var det var, man fick välja mellan polis och så här, säkerhetstjänst. Så man kan jobba som det här, nej, man, alltså det är inte så här att man kan jobba som det, utan det är mer vad som existerar. Och den här säkerhetstjänstskiten. Då såg jag att det fanns skyltar. Så innanför de här områdena ska du nog inte gå om du inte vill slåss mot säkerhetsvakter med batonger. Och du har en shotgun. Men det är bara om du är otroligt feg. Nej men... De pistoler också, det är väl bara i Sverige de är för fega för att inte använda pistoler. Fan, du är så... Skjuter första frågan sen. Ja. Ja men det kan vara bra i vissa fall. Varför är det lite så farligt? Ja, nu börjar de lipa liksom. Så det är på att fråga varför de ska mörda dig. Ja men ja, det är ju saken också. Det är lite fråga så här, måste du göra detta? Vänta, kan jag bara få ringa polisen innan du mördar mig? Och kan du vänta på att de ska komma? Nej. Fan lever då. Jo men det var ju det med security. Kolla på den. Jag kommer över berget nu. Fan är det typ dödsryckningar som buggar ur eller fan och så. Den ligger helt still för mig. Vill du se? Du, Sebbe, kolla på mig nu.
Ser du mig? Nej, vad är det? Ah. Hur fan gjorde du det? Ja, jag har blivit uppsparkad med en sån här ful jävla steg och samma stup upp dit en gång. Ja, ja. Nu har vi pratat om security och det var ju med värdetransporter också, så jag tror att man kan råna... Åh ja, fan vad nice. Jag tror att man kan råna värdetransporter utanför också. Fan vad nice. Så jag tror, om det är många... Om det kommer en värdetransport, man får inte bara snicka upp bakom den och skjuta förarna och sen sticka liksom. Ja, liksom att typ dra på tvären precis framför liksom. Ja. Du kan också sätta upp en heist utan att ens vara i ett sånt där utdrag. Ett slag i huvudet då. Jag läste också här på... Köpplade du såhär? Fy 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 fy. Skjutit på honom, skjutit på honom. Det var så här med poliser och de är ju inte alltid som de ska i GTA. Mm. Och här stod det att de hade hade så här fångat en eller arresterat en prostituerad. Och här är vad det stod upp på. Shannon Murphy was arrested by police for offering intercourse rather than the order of respected by officers receiving her services. Så poliserna grep en hora för att hon ville ha sex med dem istället för att suga av dem. Om jag fattar det här rätt. Nå, alltså, rockstar. Ja. Rockstar. Nej, kan du komma in? Jo. Fast det har säkert hänt i Amerika ändå någonstans. Ja, det är säkert. Skulle fan, jag skulle också försökt göra det liksom. Men ja, man, vi glömmer det här, kan du bara suka lite här. Ja, kan du suga lite? Just hur gick det med vår BJ giveaway? Det skulle vi fan göra. Jag vann den. Ja, men... Så du skyller mig en avsugning nu? Men du har ju ska jag till objektiv nu? Alltså du blir aldrig nöjd, va? Du blir aldrig nöjd. Förlåt var den jävla hora. Så. Alltså du får ont i munnen, alltså det är fan skit. Ja, vad fan blir jag skadad då? En liten jävla dinosaurie som gör musik i det här. Wow! Jag smäller till den. You have one new... Kördaktil, vad fan kallas på det spelet. Det ska vara en stor dinosaurie här någonstans. Ja, men den är borta vid objektiv. Åh nej, det är en stegosaurus-grej. Ja. Oh. Eller tror det. Ja, det är det nog. Vad ryker du framför? Det var väl det vi hade att säga. Förutom att det finns... Väldigt mycket rap... Stationer och käfflar. Nästan bara rap. Lite country också kanske. Ja, country, fan den här talkshowen. Ja. Men vi såg i alla fall en rockstation. Två stycken tror jag. Två. Det var nog några som inte var uppe. Ja, väl ett var lite så här indie. Jo. Det var typ och jävlar din T-Rex. Ni måste mörda den, du vet det va. Hej då. Oh shit. Fan buggar, det buggar också. Fy fan vad jag älskar. Gör något med det. Kontroll, tryck på kontroll. Det gick ju... Bra. Gör något. Johan kan kasta sten. Det är Johan som är den som... Nej. Vad fan är du? Åh nej, du där uppe. Vad? 10 dagar kvar. Ett videoklipp dagen innan också. För då ska jag sitta och skrika i micken över hur peppad jag är. Men du är mer peppad inför GTA 4. Ja, så är jag nog ett av världens största Rockstar Games fans.
karaktär än någonsin. Ja, du skulle se när det nytt Halo kom ut. Jag kommer ihåg hur mycket jag tänker inför. Fan var det Halo 3? Alltså när GTA 4 kom ut så satt jag och kollade på en countdown typ varje gång jag kom hem från skolan. Ja, det gjorde jag med. Det gjorde jag med. Helt sjukt. Sen när Halo 3 kom ut så läste på allting, du vet, varenda nya sak innan det kom. Så när jag väl spelade typ första banan, det bara, ja, oh, där kommer han bort utifrån hörnet, där kommer han och där kommer de typ. Det bästa man har så jävla sämst. Inga överraskning. Eller GTA speciellt. De delar inte med så mycket information. Usch. Utan de släpper inga demos, man får inte se någonting. Om någon annan som spelar eller det är någon som spelar, de har ingen gameplay på E3. Ingenting. Nej, men de har bara sådana tre, eller jo, någonting visar de ju. Så är minimalt. Minimalt i en trailer visar de. Och av den gameplay-trailen, då var jag fan såld. Typ satt och runkade för en vecka. Jag skulle säga när Reach kom ut då. Eller i alla fall när trailern till Reach. Du satt och runkade i 2 månader innan det, eller hur? Nej, alltså. Min balla är ju, den är fortfarande blå. Tro mig. Du har inte läkt på typ 4 år eller någonting. Ja, fan, jag kommer aldrig mer kunna ha sex. Aldrig mer. Aldrig kunna ha sex. Ja, det tror vi. Åh oh, nej, det är den jäveln. Han är så körd. Han är så körd. Gå och koll på Johan nu. Fan, ska jag koll på Johan? Kom igen Johan, kom. Åh oh, nej. Nej, han är körd. Some backup please. Ja. Som backup please. Jag har shit med spöke och försöker återuppliva. Nej, han kom upp. Ja. Kom igen Johan, kom igen. Nej, ni kommer till. Kör! Gömde. Jag älskar dig. Det känns som Cops där, typ film från, du vet, helikopter eller något. Ja! Kör bilen nu, hoppa in i bilen. Innan den är saken, lyft upp dig in i bilen. Det finns en till dinosaurie här som är stor. Va, var? Bo, jag är inne i basen. Jag med. Oh my god, jag måste köpa vapen. Men jävlar, alltså jag kommer vara helt... Ja, detta var allt för idag. Jag kämpade en T-Rex lite grann här, men det var allt för ikväll. Och om ni är lika taggade som oss inför GTA 5, skriv vad ni tycker om det eller vad ni känner inför det. Eller vad fan som helst, något om GTA 5 eller whatever the fuck. Och det här. Ja. Brukar man säga hej då då? Hej. Då är det. Fuck you, dö nu. Jag kan säga så här att världens största Rockstar-fan är jävligt peppad för ett spel som kallas. Nej mannen, det är Bungie som gäller. Grand Theft Auto 5. Bungie. Rockstar Games. Det är det Bungie som... Jag är inte sån Halo-freak. Nej, men det är just Halo. Fan, kolla på Destiny typ. Fan är Destiny? Ja, det är deras nya spel som kommer till typ Borderlands på Crank. Mycket bättre grafik och det är typ Mass Effect och det är typ, jag vet inte, fanns jag. Men vad fan spelar, alltså Borderlands, hur fan är det? Det är ju inte alltså, känt snygga typ... grafik, alltså det är ju meningen att det ska vara sån sketchgrafik. Ja, men alltså menar typ sättet att spela på, det är liksom MMORPG-FPS liksom. Liksom, du borde fan kolla upp till det, fan, ass nice! Men jag är så stor Bungie-fan. Det har ingenting med Bungie att göra, det är inte som Halo, det är något helt nytt. Det är något helt nytt. Okej, det är typ sci-fi någonting så, men... Så det går inte med Halo. Ja. Back up, please. Jag kör. Du.
Ska du säga att du kör? Det står ju fan precis bredvid dig. Vi har både T-Rexen. Skjut bara, skjut allt vad du kan. Men jag ser ingenting, det är så högt i gräs här. Det är inte T-Rex i mig typ. Fuck. Jävlar. T-Rexen kan flyga då. Kom då. Det var jävla många där. Nej, det är kört. I'm a survivor, la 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 la.